man klev in i en bubbla i en tunnel och bara kände att vi ska överleva det här. För ett år sedan fick jag diagnosen bröstcancer och har genomgått ett halvår behandling efter det. Gjorde en check-up häromdagen och nu är jag frisk. Hur gick tankarna när du fick beskedet? Det var naturligtvis väldigt, väldigt tufft att bli lämnad i ovisshet innan man vet graden av hur allting kommer att te sig och behandlingen, hur den kommer att se ut. Utan jag fick bara diagnosen cancer innan det att jag fick träffat en läkare. Hur påverkade det ditt liv där och då? Då gick jag in i någon form av mental del som jag i och för sig har väldigt gott av sedan innan med min bakgrund. Men det blev på något sätt att man klev in i en bubbla i en tunnel och bara kände att vi ska överleva det här. Och hela tiden, varje dag blev liksom ett steg närmare tävling så att säga. Och tävlingen var i mitt fall operation till att börja med. Hur reagerar familjen? Det är klart det var väldigt tufft. Jag har haft närstående i familjen som också har drabbats av cancer innan, så det har ju påverkat oss innan och vi vet ju vad det innebär. Och det är klart när jag lämnade det beskedet till min närmaste familj så togs det väldigt hårt. Är du rädd för att cancern ska komma tillbaka? När jag står här och nu så är jag ju frisk och även om det är en period fram till varje undersökning, vilket kommer ske nu i 5 års tid varje år, så försök att inte tänka så mycket på det, utan att jag vet att det finns där bakom och att en oro finns att det kan komma tillbaka. Men det har lärt mig väldigt mycket i livet, att bli tacksam på ett annat sätt för varje dag.